fått upp mycket syre till hjärnan så att ni kommer ihåg allt jag säger nu. Jag vet i alla fall att maten är på väg upp. Och ni kommer nog inte spralla omkring som ett gäng skolbarn. Och det är bra för mig. Okej, lite grundläggande. Roddmaskinsteknik. Ofta när jag kommer in på gym och sånt här, för de här står ju på de flesta gym, så brukar jag se att det är uppdraget på tian, som här. Det är ofta för att man tänker att ja, men nu ska jag styrketräna när jag går till gymmet, och så ja, upp med den på tian så att jag får lite motstånd. Jag tycker att roddmaskinen är en konditionsmaskin, en uthållighetsmaskin. Om man drar upp den på max, då blir man muskulärt trött mycket fortare än vad man blir trött i själva flåset. Så jag rekommenderar er att dra ner den, det här spjället, till någonstans mellan 5 och 8. Lite beroende på hur man vill köra och hur stark man är och vilken, liksom, vilken ambition man har med sitt pass. Jag brukar lägga mig någonstans på 7. På alla mina pass. Ska man köra ett kortare test kanske, eller liksom tävla mot någon i 250 meter, ja, men då kan man få ta upp den på 8 kanske över, för då kan man överleva det. Men om man ska köra lite längre så kommer man inte orka det rent muskulärt. Det här är en annan grej man kan ställa in. Höjden på hälen i själva fotsparken. Man kan tänka här på att man vill ha det här bandet ungefär precis vid leden, vid den här fotbladsleden här, så att man kan lyfta på hälen lite grann för att få ut ett tillräckligt långt drag. Om jag har hälen för högt upp, då kommer det här bandet att låsa min fot så här, då kan jag inte röra mig så mycket och då kommer jag inte få ut full längd på mina drag. Så bandet någonstans vid den här leden. Sen vill jag också att man höjer upp den här displayen lite grann, så att man tittar lite uppåt istället för att många hamnar med displayen här nere, och då sitter man och tittar ner och då hamnar man i ett konstigt läge. Så upp med displayen så gott det går. Sen är liksom själva draget och roddrörelsen, då utgår man ifrån här framme, man vill komma så långt fram som möjligt. Nu kommer jag se lite stel ut när jag sitter stilla. Kan också ha med att göra att jag åkte Nattvasan mellan fredag och lördagen. Så jag har inte full rörlighet än, men man ser lite stel ut när man ska visa att sitta stilla. Men man börjar härifrån. Kroppen lätt framåt lutad och raka armar. Sen börjar man att trycka med benen tills man har tryckt ut benen fullt. Sen kommer överkroppen och sist armarna in mot kroppen. Och på vägen tillbaks så tar jag fram armarna först, händerna först, sen överkroppen och sist rullar jag tillbaks med benen. Så man går i motsatt liksom ordning på vägen tillbaka. Så ben, rygg, armar. Man vill ju koppla ihop det här för att göra det igen följd. Och så fram igen, armar, överkropp, ben. Ben, rygg, armar. B, R, A. Det blir bra. Det är lite så här att vi roddare, vi är lite kötthjärnor, så man måste ha något enkelt att hänga upp saker på. Så det blir ben, rygg, armar, det blir bra. Och så tvärtom på vägen tillbaks. Och så kopplar ihop det här till en följd. Man vill utnyttja där man är som starkast. Och det är låren, sätet och ryggen. Och man börjar att smyga igång draget lite grann. Försöker komma så långt fram som möjligt. Trycka lite lugnt i början och sen accelerera. Och så kopplar på den här biten från att man har nästan sträckt ut benen tills man är och svingat över kroppen, där är man ju ruggigt stark. Så det är det, den biten vill vi verkligen få till en effekt av.
Sen för att komma så där långt fram så kan man behöva lyfta på hälen lite grann. Om man är lite stel i fotleden. Man vill dra långa drag. Sen ibland så hör man när jag går runt på gym och sådär att det låter lite så här lite dött och tamt i fläkthjulet. Och ibland hör man att det är lite svung i det. Man vill köra med en accelererad dragfart så att man hör i fläkten att det blir lite rum. Så det kan man lyssna efter även när man sitter själv och ro. Ibland glömmer man bort sig själv. Så man måste påminna sig själv om också lite så tekniktips hela tiden. Jag höll på i drygt 10 år och även på de sista åren jag var aktiv så satt jag och tänkte teknik när jag körde roddmaskin. Och ändå så är roddmaskin ganska enkelt i förhållande till att sitta och balansera ute på vattnet i en sim. Så teknikmantran ska man ha i huvudet hela tiden för att liksom optimera sin rodd. Så det är jätteviktigt att tänka på långa drag. Få ut verkligen den här trestegsraketen med ben, rygg, armar. Dra in pinnen till strax under brösthöjd och mellan bröst och mage kan man säga. Armbågarna pekar ut ungefär 45 graders vinkel. Så är det en stark position där. Om man sitter med armbågarna här så blir man inte lika stark. Om man drar upp armbågarna här och drar upp pinnen mot halsen så blir man inte lika stark. Så vi vill hitta starka positioner hela tiden. Även när vi kommer fram till början på draget så vill vi inte hamna i krumpt läge så. Då kommer det bli svårt att andas. Man blir helt komprimerad. Så upp med bröstkorgen lite grann och slappna av axlarna, upp med blicken så kommer det vara lättare att andas. Överkroppen ska pendla någonstans mellan klockan 11 och klockan 1. Om man hamnar här bak, då kan man få ganska bra liksom, fart på hjulet, men det blir jobbigare att ta sig fram igen. Då kan man bränna energi på att liksom, jobba sig fram igen. Så mellan klockan 11 och klockan 1 är det ganska lagom. För att hamna i bra position liksom, innan iset, så är det skönt att börja med liksom, att luta fram kroppen. Innan man börjar åka på sliden på den här som man sitter på. För då är man klar med det när man kommer fram till draget. Sen är det bara att börja trycka sen när man har kommit fram. Det finns ju många olika stilar som man kan se. Det finns många olika stilar som man kan ro fort med. Men det är bra att spara så mycket energi som möjligt. Så man inte lägger energi på onödiga saker. Jag brukar också tänka på att pinnen ska liksom åka rakt mot kroppen och rakt tillbaka igen. Utan att göra några konstiga abrovinkel med händerna. Så när man har kört ett tag så då blir det liksom en punkt där som är naturlig för en att komma tillbaks till. Då kan man sikta på den varje gång. Så att det är rakt in och rakt ut. Så sparar man energi på det. Man vill också tänka på det här med en bra rytm. Att man gör ett accelererat drag. Då tar det lite lugnt på vägen tillbaka. Då hinner man vila lite grann. Man hinner ta en liten mikrovila. Oavsett vad man kör i för frekvens, i för takt. Så kommer man kunna vila lite grann på vägen tillbaka. Tar det liksom lite lugnt. Även när jag kör fortare så är det samma rytm, samma förhållande mellan drag och vila som man vill ha. Så jag hinner få lite vila på vägen fram också. Prata. Ja, tyst det blev. Det är viktigt att tänka på att
i början av draget, när man trycker med benen och ryggen, ska man försöka hänga med raka armar. Så att man inte krokar upp kraften med armarna. Då kommer det att kosta energi. Så när man kommer tillbaks hit, då har man inte så långt att dra med armarna. Så häng med raka armar i början. Så kommer armarna bara med en liten skjuts på slut. Många har lite bekymmer när man ska börja köra snabbt. Att man liksom hoppar av sitsen. Det har jag fått många frågor om idag, så därför tar jag upp det. Och det kan bero på, oftast beror det på, att man har lite bråttom fram. För där är det inget motstånd. Så man skyndar sig fram och så tänker man att man ska dra på igen. Börja trycka liksom med benen direkt. Skynda sig fram och trycka. Och då blir det som att, eftersom plattan lutar lite snett åt det hållet, kommer kraften upp så. Om man är för snabb tillbaka och trycker till för mycket, då blir det som att man hoppar. Och så hoppar rumpan bakåt medan sitsen åker framåt. Och till slut så sitter man på den här. Och det är inte så skönt. Så det man kan göra då, det är att man tar lite lugnare på vägen fram. Man är lite försiktigare på återgången. Och så börjar man draget med lite mjukare benarbete. Man försöker gå fram, fånga hjulet där framme. Man börjar lite mjukt och sen accelerera. Och just att man har den där rytmen även när man börjar köra snabbt. Att det är lite mjukt på vägen fram. Och bara börja trycka mjukt. Så åker man inte och hoppar så mycket på träning. Man kan fundera lite grann på det här med frekvens och takt. Det brukar vi titta på mycket i rodd. Det är den här siffran som står längst upp till höger. Och det beror ju såklart på hur länge man har tänkt att köra. Men om man ska köra ett distanspass till exempel på kanske 20-30 minuter, så kan man ligga någonstans, tycker jag, på mellan 18 och 22 drag per minut. Då hinner man få in det här lugnet på vägen fram och man hinner återhämta sig lite grann på själva återgången. Sen är det klart så att ju kortare man kör, desto högre frekvens vill man ha. Och om man ska köra kanske 250 meter, 500 meter, så då kanske man ska ligga på någonstans mellan 34 och 36 drag per minut. Och vill man köra någon slags lång intervall så kan man ligga mellan 22 och 26 drag per minut. Och för att komma ihåg allt det här så har vi försökt skriva upp en liten minneslapp på den vita tavlan, så pedagogiskt. Så där är lite i korta drag. Ni kan ju ta en bild på det där kanske, så att ni kan påminna er själva om det. Försök att visualisera en bild framför er. Kanske på mig, när jag ror, om ni tycker att det är en bra förebild. Men just att ha ben, rygg, armar, så man får till den här trestegsraketen. Överkroppen mellan klockan 11 och 1 ungefär. Långa drag, komma fram så långt som möjligt. Så man kan trycka mycket med benen. Och kunna påverka draget på en lång sträcka. Och med acceleration, så att man hör den här fläkten. Att det är lite tjum i fläkten. Och det här med rytmen, att man tar sig lugnt tillbaka till nästa drag. Hinner vila lite. Ibland ser jag också att vissa drar draget, sitter de bak här och vilar. Det här är en ganska så ansträngd ställning att sitta i. Jag spänner magen och det är liksom arbete när jag sitter här också. Jag vill försöka komma tillbaks till nästa drag så fort som möjligt. Så när jag drar in pinnen så vänder den direkt. Då behöver jag inte sitta kvar där med överkroppen så länge.
utan in och vänt bara. Så att man inte sitter och väntar ut för länge här. Man vill ju också komma fram innan hjulet hinner stanna igen. För om hjulet hinner stanna, för det är ju en bromsande, ett bromsande hjul. Om den stannar för mycket så blir det tyngre att dra igång det igen. Så därför vill man komma fram ganska fort, men även ha det här lugnet på vägen tillbaka. Då kan det här vara en bra grej att tänka på, att man är in med pinnen och vänder snabbt ut igen. Och att vi har en stolt hållning med överkroppen så att vi får in mycket syre i lungorna. Inte hamna här, för här är det jättesvårt att andas. Utan upp med kroppen så man kan jobba med bröstkorgen. Och så om man vill använda det här som träningsform så finns det jättemycket variationer man kan köra. Allt från lugn distansstart till massa olika typer av intervaller. Och ja, ända till högintensiv mjölksyraträning. Hela det spektrat är bra. Jag tycker att man kan köra lite grann det man känner för stunden. Känner man sig lite seg och vill ha ett lite återhämtningspass, ja men ta ett lite lugnare distanspass. Så kommer cirkulationen igång och så kommer man tillbaks till livet igen. Känner man sig pigg och laddad, då kan man köra lite mer högintensivt. Ja, och det bubblar av frågor förstår jag.